Vi fortsätter ett tajt program här under eftermiddagen och jag har den stora äran att presentera museichefen från Kalmar läns museum. Du är till och med länsmuseichef, Örjan Molander. Och din titel är Från skamvrå till stolthet, nya museimagasin på Kalmar läns museum. Det där med skamvrån är kanske lite överdrivet, men vi får se vad du har att säga. Tack så mycket. Tack för möjligheten att få komma hit och berätta om vad vi har gjort i Kalmar kring våra magasin. Ja, vi som många länsmuseer och andra museer har ju vår grund i det sena 1800-talet med fornminnesföreningen 1871 i vårt fall och stiftelsebildning på 70-talet. Länsmuseet i Kalmar var ju länge förknippat med Kalmar museum och Kalmar slott. Det är liksom ett och samma och all verksamhet bedrevs på slottet. På 80-talet så fick vi möjlighet att flytta in i den här byggnaden, i den gamla ångkvarnen. Och när vi flyttade in där 1986-87 så var avsikten att det skulle bli ytterligare en etapp. Vi flyttade in i 6000 kvadratmeter, men det skulle bli ytterligare 6000 kvadratmeter i byggnaden bakom. Och där skulle magasinen ligga. Men det kom något företag och knep alla de där lokalerna mitt framför näsan på, så det blev aldrig några magasin som det var tänkt. Och redan innan 80-talet så hade vi många bekymmer med våra lokaler. Vi hade vuxit ur slottet, ni känner nog igen det, och använt allsköns upptänkliga lokaler runt omkring i Kalmar. Och från 80-talet och framåt så fick vi leva i alla möjliga provisorier. Och mina företrädare har genom åren försökt och hittat en mer permanent lösning på ordentliga kvalificerade professionella magasin för Kalmar läns museum. Men det dröjde och det dröjde. Olika industrier lades ner i Kalmar och vi var ute och tittade på Nordchoklads lokaler, vi var tittat på Bombardiers lokaler, på Kalmar verkstads lokaler. Ja, ni vet, man kan göra listan lång på olika typer av industrilokaler, magasinslokaler och så vidare som vi har varit och tittat på för att bedöma om det skulle kunna bli nya moderna magasin. 2011 så föll poletten ner. Då var det någon som upptäckte att det fanns 40 000 lediga kvadratmeter i gamla Volvofabriken. Vi behövde långt ifrån alla dem, men där fanns det gott om ytor. Och det fanns möjlighet att få rimliga lokalhyror på plan 2 som var svåra att hyra ut. Så 2010-11 så började bollen att rulla och vi började bestämma oss för att nu jäklar, nu tror vi att det blir verklighet. Så här såg det ut. Trångt i våra magasin, väldigt trångt till och med. Här är det ändå ett hyggligt klimat och alltihopa så och möjligt att hantera det. Men vi hade också magasin som såg ut så här. Nedlagda flottiljlokaler, en trappa ner i ett utrymme där vi haft översvämningar 2 gånger. Mögelpåslag på i stort sett alla de 40 000 föremålen som låg där. Tillfälliga räddningsaktioner för att få upp grejerna ifrån golvet där det står vatten. Inflyttade tillfälliga samlingar som någon hade tagit in någon gång utav okänd anledning. Ja. Ni vet, ni känner nog igen det. Vi hade fortfarande kvar en del magasin på slottet. Det är någon igenkännande blick här, så jag. Vi hade som sagt haft alla våra magasin på slottet, men vi hade fortfarande lite reminiscenser. Och det här var den så kallade stenkällaren på Kalmar slott. Har ni någon gång nyligen varit på middag på slottet i de nyordninggjorda lokalerna, så var det här. Men här hade vi våra allra största och tyngsta föremål utan någon som helst möjlighet till hjälp vid hantering. Och i de här hyllorna så låg det fullt med grejer och även flera varv in i djupa hyllor. På stegen, det är en av de runda försvarstornen, så hade vi också äldre redskap. Det ser ju väldigt vackert ut. Och det var det. Det var väldigt vackert även på den här, med den här fina fotografiet. Men föremålen mådde väldigt dåligt. Det var otroligt mycket angrepp av trägnagar av allsjönslag. Sakerna står lite hjälpligt upphallade här med diverse hjälpmedel. Och det här var det allra sista vi tömde av våra externa magasin. Det gjorde vi för precis ett år sedan.
På slottet så hade vi också haft mycket föremål utställda i utställningsvåningarna, möblerade salar. Och det hade blivit nya besked om det, att det skulle inte vara några möblerade salar utan det skulle vara tomma utställningslokaler istället. Och i hast hade saker fått flyttas ihop i tillfälliga rum. Så det här är en föremål från en uppmöblerad rumsvit som var ordnings- eller ihopställda i ett tillfälligt rum. Och det skulle vi också ta som hand. Ja, jättefina textilsamlingar har vi. Men vi har kompisar som inte bör vara där, som ni ser. Mycket bekymmer med skadedjur. Vi har ju i, både i våra externa magasin men även i Ångkvarnen, som är ju en gammal sädesmagasin. Och det kan ni förtänka vad som finns i de bedklagen. Men det har vi kommit till rätta med hyggligt nu. Och så här trångt var det inne i våra textilmagasin. Och när vi då fick möjlighet att skaffa nya moderna magasin, så blev det också möjlighet till en professionalisering av en i decennier lågprioriterad verksamhet. Det har varit alldeles för lite resurser, dåliga lokaler, bristande bemanning under många, många år. Så vi hade en lång uppförsbacke, mycket att ta igen, och det jobbar vi på fortfarande. Och så här såg det ut i Volvofabriken. Här byggdes det Volvo 740 eller 240 eller någonting sånt längre tillbaka. Jättefina moderna lokaler, spännvidder på 18 meter. Fina betonggolv, högt i tak, 5,5 meter i tak, sprinkleranläggningar och så vidare. Men det var en helt tom lokal när vi började. Det fanns ingenting. Så där, en lite generell process för hur vi ville jobba uppe från vänster där. Vi ville checka ut grejerna från våra befintliga magasin. Ha tillfälliga transport-ID på grejerna och göra transportförpackningar, transportera, förberedelse för frysning. Alla våra föremål har passerat vår frys. Rengöring, mycket var väldigt smutsigt. Koll utav registreringar, alternativt nyregistrering. Fotografering, slutkoll av registrering, magasinsförpackningar åt olika slag och incheckning i de nya magasinen. Det där var liksom någon sorts hjälpreda för ordning och reda. Det handlar ju om en professionalisering av vår magasinsförvaltning eller samlingsförvaltning. Så här blev lokalerna. Det var ju mycket diskussioner under 2011-12. Hur skulle lokalerna se ut? Vi började med att åka på studieresa. Vi besökte de fina magasinen i Karlskrona på Rosenholm, de publika magasinen där. Vi var i Malmö och tittade på magasinen i hamnen. Vi var ute i Uppsala och kikade. Vi var på Armémuseum och några till som vi besökte och pratade med. Det här är ju som sagt på andra våningen. Och det var vår huvudförutsättning, det var att vi skulle få en rejäl hiss. Så det är en stor hiss som tar en hel personbil i stort sett. 8 tons personhiss. Och möjlighet att köra in i byggnaden på bottenplanet. Med stora portar så vi kunde lasta och lossa inomhus på bottenplanet. Och så ta grejerna upp i hissen. Och från hissen så har vi en grovrengöringsutrymme med utsug och andra saker som kan behövas. Och ifrån grovrengöringen så går det in i frysen, ett stort frysrum som är väl på 25 kvadratmeter eller någonting, där vi kan frysa minus 30 grader i en vecka. Eller hela frysprocessen tar en vecka. Sen har vi då det här i korridorer som är väl tilltagna så vi ska kunna ha svängrum med våra långa föremål. Vi har ateljéer här, 2 ateljéer där vi håller på med uppordning och registrering. En fotoateljé med en mörk avdelning för glasfotografering till exempel. Ett mötesrum där, lite kontorslokaler och fikarum och så. Här borta ett specialutrymme för mögelsanering. Jag sa att vi hade 40 000 mögelskadade föremål utav vårt eget. Och sedan har vi textilkonserveringsuppdragsverksamhet. Så vi tar emot en hel del föremål från kyrkor. Så det skulle kunna fylla båda ändamålen. Så vi tar in föremålen i ena änden och så passerar de olika processer här och så kommer de ut rena i andra änden.
och människor och föremål kan hanteras med rätt arbetsmiljö och dusch och omklädningar och allt vad man kan tänka sig, utblås och så. Vi är samnyttjade med konstmuseet. Vi har ju separat Kalmar konstmuseum i Kalmar. De har sina magasinslokaler där. Och i övrigt, det här är olika typer av större magasinslokaler. Den ytan är på 1000 kvadratmeter, så får ni lite perspektiv på det. Det är ett stort rum. Och med 5 meter i tak och en entresolldel här. Här har vi det arkeologiskt material. Och i det rummet så har vi textilmagasin. Och där har vi ett stort kompaktmagasin som rymmer en ohygglig massa textilier. Vi har också, i alla de här utrymmena så är det någon sorts normalklimat. 18-20 grader, 45-55% luftfuktighet. Men vi har 2 små specialrum. Ett som är lite extra kallt för päls och fjäder och ett som är extra torrt för framförallt arkeologiska metaller. Och det här var ju mycket diskussioner i början. Hur många klimatzoner ska vi ha och hur mycket krav kan vi ställa? Vi hörde ju de här tyska exemplen bland annat. Och där upplevde vi väldigt starkt att det var nästan klimatkravstävling. Den som kan ställa de starkaste kraven får de bästa magasinen eller är det lite tuffast eller bäst eller så. Och i början så pratade vi om 7 klimatzoner och det blev ohyggligt dyrt. Jag tycker väl att vi hamnade på en rimlig nivå. Vi var ju och hörde talas om magasin som hade upp till 7-8 klimatzoner där man delade på föremål för att ha olika materialkategorier, olika rum och så. Vi har stoppande möbler där som är extra känsligt för angrepp. Och där har vi lite allmänt utrymme, textilmagasin som sagt, och här har vi grovförråd och små grejer här och arkeologiska föremål som jag sa. Ja, ett mötesrum har vi där också. Den tomma ytan där, expansionsutrymme, där kommer troligen bli ett arkivcentrum nu, arkiv för länsstyrelse och kommun, och där vi har option på ytterligare några 100 kvadratmeter för kronans föremål. Ja, så här såg det ut när vi började bygga. Med ett stort uppsågat hål i bjälklaget där vi, den här hissen skulle dras upp. Här kommer kompaktmagasinet. 4 miljoner kostar det. Det var det absolut dyraste vi köpte, men tror vi var värt investeringen. Här är det på väg in i lokalerna. Här är sortering utav en kategori. Vi räknar med att ungefär 10, vi har ju flyttat alla föremål från A till B. Vi räknar med att ungefär 10% av arbetet är själva flytten. 90% är rengöring, uppordning, registrering, fotografering, kontroll utav identitet och så vidare. Och här är det sån stor samling som vi håller på och sortera och få ordning och reda på. Mycket arbetsskydd med olika former av skydd för att klara arbetsmiljön. Mycket damm, magasin där det blåst in löv och annat. Även någon som har skojat med att skriva KLM, Kammarens museum, i dammet. Vi fick hjälp av flyttfirma och flytta vagnar bland annat. Här tömde vi från postejen. Och här står de rengjorda och färdiga i magasinet. Traditionella vagnar till vänster, en korvvagn och den klassiska Tjorven-postbilen. Exempel på hur det ser ut i stenmagasinet. Rengöring och uppställning på de nya platserna. 2012 kunde vi inviga, vi kunde ha öppet för publiken och vi kunde börja ta emot studiebesök. Jag öppnar upp dörren där för en grupp som vi visar runt. Det är ju inte publika magasin, men vi tar emot förbeställda grupper. Politiken sa väldigt tydligt ifrån om att det skulle vara effektiva förvaringsmagasin, inget annat. Här visar vi föremål i grovrengöringen, det är hissen till höger och frysen till vänster. En del föremål som inte kunde frysas har vi gasat i sån här container. Och här är en titt in i kompaktmagasinet. Och förevisar vår kakelsamling. Ja, lite olika sån här vägar som vi har gått med upphandlingar och så vidare, arbetsprocesser och byggen och flyttstart.
arbetsprocessen på generell nivå, investeringsplanering, hjälpmedel, databas. Vi har bytt till Primus, konverterat hela databasen. Vi har genomfört en mängd olika flyttetapper och gjort massor av olika arbetsmiljölösningar. Riskhantering, det här ska ni inte kunna läsa, bara förstå att vi har massor med risker att hantera. Finansiering sist. Kalmar kommun finansierar hyra i 10 år. Ombyggnadskostnader ger en hyresökning på 2,1 miljoner per år plus värmen. Landstinget har gett oss extra resurser i engångsbidrag på 4 miljoner och en anslagshöjning på 1,1 miljoner. Regionförbundet vill vara med och finansiera vår digitala tillgänglighet och konvertering till ny databas, 1,2 miljoner. Boverket var gentila och gav oss 2,3 miljoner till magasinsutrustning, kompaktmagasin och annat. Och vi själva bemannar med cirka 4 årsverken per år. Så där ser det ut med mer detaljerad ritning. Men tack. Ja, det där var snyggt. Det var en snabb där odyssé genom det hela. Ekonomin intresserar ju mig och oss, kan jag tänka, alltid. Mm. Var det ert museum som hade lite fonderade medel också? Om det vore så väl. Nej, det var inte, inte en krona. Nej, tyvärr. Du sa också att ni hade ju egentligen möjlighet att fixa lokaler närmare museet, men ni var för långsamma. Tror du att det är något generellt vad det gäller museer, att man inte kan ta snabba beslut på sådana saker? Ja, det var en bra fråga. Jag vet inte. Nej. Det var långt före min tid. Ja, okay. Så nej, jag vet inte. Nej. Men vi har ju blivit väldigt nöjda och glada åt det här magasinet i alla fall. Och jag ska säga det att det är en privat fastighetsägare och det är kommuner som hyr det och vi är nyttjare. Mm. Och kan ni se 100 år in i framtiden då med den här hyres... ja, det såg avtalet var på 10 år. Ja. Det har gått 5 år nu. Ja, så. Ja, ja. Ja. Men kommunen får inte skriva längre avtal än 10 år. Ja. Nej, just det. Det har rätt i. Så vi lär oss sitta kvar där. Ja, mm. Ja, men det gläder mig. Och har ni några såna här barnsjukdomar nu, eller? Det har varit en del, smått och gott. Men nu tycker jag väl att det funkar ganska bra. Vi har haft massor med andra frågor kring tillgänglighet och inbrottsskydd och larm. Och, just det. Ja, allt möjligt sånt. Men. Ja. Har ni några frågor här till Örjan? Jag har en fråga. Jag är så imponerad, verkligen. Och vi i Göteborg drömmer att göra det ni har gjort. Tyvärr har vi drömt den här drömmen i 20 år. Så att vi får fortsätta ett tag till, tror jag. Men jättefantastiskt att få höra på det här. Förstod jag det rätt att det var 4 personer som arbetade ute i ert föremålsarkiv eller magasin eller vad ni kallar det? Ja, vi har 3 antikvarier, en fotograf och en tekniker. Ja. Alla jobbar inte bara där, vi jobbar med lite annat också, men ungefär så. Ja. Och när det var som mest så var det upp till 15 personer 15, som jobbade helt eller deltid med det. Så det har varit en enorm kraftsamling för oss. Ja. Jag har kanske investerat 25 miljoner eller någonting sånt. Vi har inte riktigt summerat allt. Men... Nej. Och förlåt, du kanske sa det men jag missade det. Hur långt ifrån museet låg det? Ja, 3 kilometer ungefär. Ganska relativt nära ändå. Har ni passerat Kalmar på E22 så ligger det Volvofabriken in till Guldfågeln Arena. Ja, precis vid E22. Jättefint. Vi kommer säkert återkomma till dig. Ja, ni är tack, välkomna. Snälla. Tack, tack. Kommer det bli många studiebesök nu? Ni är så välkomna allihopa. Ja. Hade vi fler frågor? Jag vet inte om det var någon mer som... Eller om vi tog det när jag menade. Jo, jag tänkte höra. Det låter ju verkligen som en sån här makeover med hela den här rengöringen och katalogiseringen och alltihopa sånt där. Upplever ni som att det är lättare nu att förvalta samlingarna i det här, när det är på ett nytt ställe och när ni har gjort hela den här? Absolut. Jag har jobbat som byggnadsantikvarie i 15 år på museet och vi använde ju i princip inte samlingarna. För man visste det att var det någonting man sökte så hittar man det så låg det långt ner i någon källare och var alldeles dammigt. Nu kan vi ju använda samlingar på ett helt annat sätt i alla olika typer av verksamheter som museet bedriver, kulturmiljöverksamhet ute i fält och så. Så det är en väldig skillnad. Men också en väldig skillnad på efterfrågan. Men förr så kunde ju forskare och andra kunna komma och säga vi vill komma och titta på alla.
papegroa eller rymdstenar eller så. Idag så har vi varit inne på nätet och kollat i magasin eller i databasen och sett. Vi har sett att ni har 100 stycken av någonting. Vi vill se de här tre. Så det var en bra investering? Absolut. Mm. Absolut. Härligt att höra. Mm. En fråga till här borta. Ja. Vilken typ gas brukte dere? Det var en bra fråga. Tyvärr, vilken typ av gas var frågan? Vad sa du? Det brukar vara kvävgas. Kvävgas. Här framme. Det var nog kvävgas. Nej, jag har ingen aning. Ett uppföljande spörsmål. Totalpris 10,7 miljoner eller? Ja, det beror på lite grann vad du menar med pris. Nu såg det att det var många olika delar. Vi har ju köpt kompaktmagasin, det var ju en investering, och sen har vi gjort själva ombyggnaden, det står ju fastighetsägare för, som i sin tur genererar en ökad hyreskostnad. Så det är lite svårt att säga, du får ta nästan ta en följdfråga på det eller en detaljfråga liksom vid sidan av om du vill veta mer detalj. Vi köpte hyllställ och kompaktmagasin för, jag tror det var 7 miljoner. Mm. Orjan Molander @kalmarslandsmuseum.se. Mm. Hade vi fler frågor? Ja, hej, jag kommer också från Göteborg, från Röhsska museet. Jag undrar, har ni fått ändra några av era arbetsflöden? Massor. Typ inlån, utlån, vidare. Mm. Vi började med en ny samlingspolicy. Där gjorde vi väl något rätt, tror jag, enligt den här 10-punktsprogrammet. Den ligger på vår hemsida om ni vill kika på den. Vi håller på att göra lite revideringar, men den finns där i alla fall. Och vi har jobbat igenom mängder av olika processer, både för själva samlingsförvaltningen men även för andra delar av verksamheten. Långt ifrån allt är fullt genomfört, men vi har väl kommit en bit på väg i alla fall. Vi har också jobbat mycket med gallring. Bara det har vi gjort checklister för gallring. Där har vi fått stöd från Riksantikvarieämbetet nu med lite vägledningar. Vi konstaterar ju snabbt att gallring är mer kostbart än att registrera och stoppa in det igen. Men på lång sikt så är det ju skönt att göra de här gallringarna som är nödvändiga. Vi har ju haft mycket föremål som har varit totalt förstörda, så det har inte varit någon fråga om det. I den här värsta bilden som jag visade med massa staplade kartonger så var det väldigt mycket blytyper från olika tryckerier som hade kommit in vid olika tillfällen och utan någon samordning. Så det är flera ton med blytyper som jag kört i sten och metall. Okay. Ja, en till fråga här nere. Ja, här framme först. Ja. Alexandra från Riksantikvarieämbetet. Jag tänkte bara höra, nu när ni har flyttat in i era fina nya magasin och hållit igång ett tag, är det någonting som ni har kommit på att ni saknar i magasinen i arbetsflödet? Ja, men förhållandevis enkla saker, och de kommer vi åtgärda nu när vi förhoppningsvis blir byggstart på det här arkivcentrumdelen vägg i vägg. Då kommer vi få såna här basala saker som lite fler omklädningsrum och duschar och lite sånt, lite mer förvaringsutrymme. Men annars själva flödet med frysen och så, det fungerar bra. Vi har varit väldigt glada åt vårt stora frysrum. Det har gått för högtryck under lång period. Vi måste tyvärr bryta där, för att vi måste vidare i programmet. Så det var därför också jag sa lite grann här med, kom ihåg den här e-postadressen så får folk ställa frågor till dig. Absolut. Tusen tack, Örjan. Ja, vad trevligt att ha dig här.